Oskar här igen på alla möjliga bibelfrågor, TV. Och idag ska vi prata om lite av varje. Skakar ju på det ena och det andra stället här, både i Sverige och ute i världen. Framförallt riksdagen skakades ju rejält igår, då man inte kunde ha kvar statsministern längre än 7 timmar förrän det var dags att säga upp sig igen. Men det är inte bara det, utan det händer mycket annat. Och utifrån då Bibeln och det här profetiska som jag ofta tar upp, så är det en intressant händelse nu som händer, startar i helgen. Och runt omkring det så brukar det vara en hel del saker som händer. Det är det här tempelinvigningsfesten, eller Chanukka. Och i förra videon här med Array så pratade vi just om det, sådana saker som har med templet att göra. Och hur det påverkar hela världen, kan man säga, på olika sätt. Så det ska vi prata om lite också då. Och det här i Haggais bok, som vi Array har fått mycket om. Ska jag spinna vidare lite på här. Det står ju det där om just att han ska skaka, eller Gud ska skaka himmel och jord, för att folk ska förstå att det är han som är Gud. Det är inte så många som inom politiken, eller vart vi än kollar, så är det inte så många som ärar Gud. Men, och många är emot till exempel då det här tempelbygget och så vidare. Men det kommer att ske som Gud vill i vilket fall. Så att, men det behöver då skaka för att människor ska förstå det. Vad som är rätt och fel. Och det är det som han får också då, profeten Haggai, till Zerubbabel. För det var ju mycket motstånd mot det här tempelbygget till exempel. Och då, när det fortsatte motstånd, så blev det istället då skakningar där motståndet var. Helt enkelt mot Guds vilja. Sen en sak som är då lite känslig här då, med det här tempelbygget, och varför också många är emot det. Jag ser ju på videor och kommentarer och så vidare, man då säger att det här är ju bara några frimurar, hemlig ordre, alltså, som kommer att bygga det här templet, och ja, judarna är bara en massa frimurare och satanister och sådana här grejer. Det är en gammal sån här konspirationsteori som finns, som även Hitler spelade på och så vidare, fast han själv då också var med i en hel del sällskap och så vidare. Men i alla fall, för att reda ut det där, alltså det är Guds tempel, oavsett vem som kanske kommer att vara inblandad i det. Även om den personen har fel motiv och så vidare, så kommer ju Gud att använda den personen, om den har vissa resurser eller makt över vissa saker, till sin vilja. Alltså ungefär som Gud använde Judas för att korsfästa Jesus. Och det var ju Guds vilja. Samtidigt som det var fel det han gjorde, så var det ändå Guds vilja. Alltså Gud använder Satan också, vi måste förstå det. Så därför ska man inte oroa sig, även om det kommer vara då lite olika krafter inblandat i det här. Och såklart antikrist kommer att försöka ta över templet och avskaffa olika saker som händer där. Det står ju också i Daniels bok och Uppenbarelsens bok. Och det var också det som hände då, den här tempelindigningsfesten som nu börjar på söndag, tror det, eller Chanukka, man säger. Det handlar ju om att templet blir vanhelgat, och grekiska arméer kommer och tar över och sätter upp en bild på den grekiska guden Zeus istället för på brännofferaltaret, en bild. Alltså, det skulle inte vara några bilder på Gud i templet. Men det gör man då, och vanhelgar templet. Och något liknande kommer ju att hända igen, vad vi förstår av Uppenbarelseboken. Men det betyder inte att det här är antikrists tempel eller någon frimurartempel, utan det är Guds tempel som kommer stå där. Och vi har ju redan alltså det första tempelbygget med Salomon, kan vi läsa om i andra krönikeboken kapitel 2 till exempel. Kan ni läsa där om hur då
Salomon också har kontakt med kungen i Tyros, står det. Och det är alltså i Libanon. Och där dyrkar man ju inte alltid Bibelns gud, om vi säger så, utan det var ju många andra gudar och så vidare. Men ändå är det den kungen som var då vänligt sinnad till både David och Salomon. Och de hade en kontakt, trots att vi kan se från historiska källor att de höll på med avgudadyrkan där. Men det ändå så får de vara med och hjälpa till med templet. Så att något liknande kan vi se igen, alltså att Gud kanske då utnyttjar de här krafterna som vill bygga det och vanhelga det. För det här med frimureri och tempelriddarna och så här, de dyrkar ju, det handlar ju om templet i Jerusalem. Alltså de dyrkar ju egentligen det vanhelgade templet, där man dyrkade solen när man ställde upp massa bilder. Det är det som är deras grej. Och det är det de vill göra igen, så att säga. Och antikrist vill ju att han själv går in där och säger att han är Gud, som det står i andra Thessalonikerbrevet och så här. Så att det är den grejen som de dyrkar, men samtidigt så vill de ju bygga templet. Men Guds tempel som det ska vara, som vi kan läsa i Moseböckerna och så vidare, det är ju ett tempel bara till Bibelns Gud, Abraham, Isaks och Jakobs Gud, Jahve och så vidare. Det finns många namn på den guden som vi dyrkar, som är Gud på riktigt. De andra är ju bara, eller solen är ju bara något som är skapat till exempel av Gud. Det är inte det vi ska dyrka. Så alla solgudar är ju ingenting att lägga någon större energi på, så att säga. Det är bara Bibelns Gud som är den riktiga guden. Och templet var ju byggt för det. Men sen vet vi då att Salomon, på grund av att han blev frestad, framförallt var det då kvinnor som var avgudadyrkare som han blev förälskad i, och sen så, ja, för att hedra dem då, så lät han dem göra sina grejer i både templet och runt omkring Jerusalem. Och det är väl en sån process vi kommer se igen i den sista tiden, innan då Jesus kommer tillbaka och tar över templet sen. För det är hans tempel egentligen. Och det här då tusenårsriket kommer ju vara centrerat kring berget Sion, Moria berg, dit alla folk kommer att komma och tillbe kungen helt enkelt. Och få undervisning, som det står där. Jag lägger upp bibelorden på de sakerna där. Kan ni läsa själva. Så det är det tredje templet handlar om. Det handlar om till Jesus. Vi vet att det kommer bli vanhelgat och folk, fel personer och sånt, kommer försöka ta sig in och göra saker. Men det betyder inte att templet i sig är något fel eller orent eller vad vi nu vill hitta på för negativt om det, utan det är profeterat i Uppenbarelsens bok kapitel 11. Jag kan inte tolka det som något annat än att det är ett tempel där i Jerusalem. Men visst, det finns andra åsikter om det, men jag tror sagt att det kommer att bli så. Men det är i alla fall en sak då som händer nu på söndag, det här med Hanukka, som just handlar om templet, både den vanhelgade varianten, men även då Haggai som får sin profetia just 24 dagen ska vi se här, läser så inte blir något oklarhet, 24 dagen i månaden, och det var ju alltså den nionde månaden som då är nu, om vi, det här är bibliska kalendern, men i jämförelse, om vi jämför med den västerländska kalendern, så är det då 28 november motsvarande. Det är alltså 24 dagen i nionde månaden det här året. Sen varierar det där lite grann från år till år, men nu är det så. Och det är lite intressant också då det här med vaccinpass och grejerna, att det kommer just i samband med den här tidpunkten i Sverige. Sen har det kommit i andra länder tidigare såklart. Men det är lite intressant just att man gör det extra mycket just nu på den området, och WHO och alla håller på och
larvar sig. Och det har ju också då med det här antikristliga systemet som vill tränga sig på. Och intressant då när man läser om det här tempelinvigningsfesten och hur då, och det kan ni läsa i Makkabéböckerna, hur då det här kom. Alltså avfallet från då Guds lag. Och i det här skeendet då, det här hände alltså 120 år ungefär innan Jesus, så är ju det man försöker tvinga på folk i Jerusalem, det är ju grekisk kultur och avgudadyrkan. Och det var ju typ så här, sluta fira shabbat och ät griskött eller så dödar vi dig, liksom, typ så här. Nu är det vissa vaccinpass, annars får du inte komma in. Alltså det är lite de här, man kan säga tendenser som liknar varandra i de här olika händelserna och det som händer nu, så att säga. Så att ja, ett tips är att studera Makkabéböckerna just, för då förstår vi hela det här antikristliga systemet, hur det kommer steg för steg och smyger sig på. För det började ju inte med att det kom direkt en grekisk armé och intog, utan det var steg för steg att folket började avfalla från lagen då som gällde på den tiden. Nu är det ju Jesus som gäller, så att säga. Samtidigt som lagen inte är bort avskaffad, men det är ju framförallt helige ande vi ska följa. Han säger till oss var dag. Men på den tiden var det ju det här som gällde, och då var det det som de här antikristliga krafterna, alltså lagen, försökte då ta bort från människor. Och Bibeln också, man fick inte ha kopia av lagen eller Bibeln, Moseböckerna framförallt då, och profeterna, i sitt hus. Men att de som då anpassade sig, så att säga, man tänker då att vi anpassar oss. Och det är lite då nu till exempel, att vi anpassar oss efter det här, vi tar vaccinen och vi gör, så blir det nog kanske bra till slut. Men just den där anpassningen ledde till att det blev bara värre och värre för de som hade anpassat sig. Kanske enkelt till en början, men sedan så när det bildades ju en judisk armé som skulle återta templet. Och då de som, det blev alltså judar mot judar också på den här tiden. Och det, alltså de kompromissade judarna blev ju sedan attackerade. Först attackerade de som hade kompromissat, eller de tjatade ju på de andra, här, men kom igen nu, vi äter lite griskött här och struntar i sabbat. Det blev ju som att sen att de då som var rättfärdiga höll sig till lagen, de attackerade ju sedan de här som hade försökt få bort dem från lagen. Och då blev ju de fick ju lida istället då. Så att, och det är lite så det kommer bli också nu, tror jag. Så när man anpassar sig efter det här, okej, man får lite fördelar först, men sen får man många nackdelar. Och framförallt är det nackdelarna, alla de här biverkningarna av vaccinen och det där, att det inte hjälper, utan det är byggt på en lögn från början, från helvetet, helt enkelt, för att ta klarspråk. Alltså det är, jag har ju förklarat det många gånger, men jag kan dra det lite kort igen. Som jag ser det så är det här, själva coronaviruset är ju människogjort, och man har gjort det av en anledning, och det är för att försöka få kontroll, och släppt ut det då via Kina. Men det är inte bara Kina som är liksom skyldig till det här, utan det är många andra aktörer inblandade, och de här vaccinproducenterna och läkemedelsföretagen och allt möjligt ligger tyvärr då bakom det. Sen är inte alla medvetna om det, men de som är liksom högst upp har en agenda helt enkelt med det här. Och det är den antikristliga agendan. Ytterst sett så är det ju Satan själv som ger dem tankar i olika, kanske då, seanser eller olika ritualer de håller på med, hur de ska kontrollera världen. Men, och det är också då Gud som tillåter det här, hela det här. Och det, så är det, det kommer att ske.